Hej! Hallå ja! Hej! Vadå för mysa? Hej, välkommen! Ja, det är fint. Vad heter de? Vet du vad de heter? Fiskarna. Ja. Hur är läget? Du är basket idag. Du är basket, 92-an. Puma. Puma är inte basket. Så här, tre, jag vet inte. Det är wannabe Adidas där. Vi säger streck och sen har vi en streck. Wannabe Adidas. Streck. Streck. 92. Och så har jag tofflostreck. No, Adidas for real. Har du på ryggen? Nej, för jag har Puma också. Och sen Adidas här också. Oh my god. Nike. Oj, förlåt. Linne. Är det Puma linnebyxor? Har du haft det bra? Va? Ja, det är så. Munkidag? Ja, tjena. Är det hejs eller är det mjölbrottet? Jag vet inte. Jag var lite förkyld också. Hallå, jag minns. Hallå, ja. Kommer du? Var det Diggelos igår? Ja, helt okej. Så ska jag berätta en rolig grej. Första gamingfamiljens sponsor. Vill ni veta vad det är? Jo. Vi har blivit sponsrade med LAN-biljetter till Gamezone i Örkeljunga. Fan, jag känner en Gamezone. Det heter Gamezone. Åh, oh, jag känner en. Det här är det på min stream. Det är redan bokat. Ja, sorry, det är bokat. Det är i september. Och klart, och det är en helg. Vad är det för folk som ska dit? Ska du börja lite till, eller? Halloj! Jag vill välkomna er till en ny vlogg. Som ni har sett här tidigare så har Adam och Liam äntligen kommit hem. Hurray! Söndag, vi ska ut och grilla lite på kolonin, lite snabbt. Sen vet jag, dessa killarna här peppar för att spela lite innan vi drar till Nederländerna. Så det ska de absolut få lov att göra idag. I can do it. Men vi har en trädgårdsmästare med. I like any truck. Vi har en trädgårdsmästare med. I'm a box. Like I'm Bruno Mars. Take break. With check. Hallå, jag har ingen. Hallå, hallå. Hej. Har du inte... har du ingen vaktmästare som klipper gräset här eller? Nej, det är jättelångt. Han har tagit semester. Jaha. Här, kom hej Tamara. Hallå mitt hjärta. Jag får titta på din frisör. Ni kan tro att den här lilla Lina mår nu för att sitta i solen. Och bara mår så jävla. Helt underbart. Livet leker. Oh my god, jag är sulen här Så där har varit hemma ett tag här nu och håller på att fixa med packning för oss. Och det börjar ta sig. Här har vi Marcus min. Sängkläder, badkläder och 12 handdukar. Adams. Gabriel och Ludvigs. Men Simpel öppnade ju 20 lådor som han fick av uppen. Och Liam där. De som kollar på honom. Är det många som inte är svenska? Och
hjälpa Leo med streamen så de blir optimal. Och Gabriel har äntligen kommit hem så nu är vi en komplett sexa. Freedom of freedom. Och så lite paus. Jag kommer in snart, vänta. Kör vi. Oh, freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Jag kör en i canyon. Klockan är så mycket som lite över 2:30 på natten. Och här står vi och ska packa ut i bilen. Superborttaggade. Snyggt. Åh jävlar. Den är snö. Den är snö. Var ska vi? Du filmar mig. Vi ska ner i hissen här nu. Köra lite runda. Ner i Europa. Ner i Europa. Exotiskt. Ner i Europa. Är vi taggade? Rick James, hey. The motherfucking Amsterdam. Liam. God morgon. God morgon. Ja, det är typ god morgon. Är det taggish? Taggy. Kolla, det börjar bli ljus. Ja, två Ikea. Och sen fyra. Eller ja, fyra. Två mindre och två större. Packade och klara. Dock, mannen, myten här fattas för att jag kom på passen. Och det var en jävla tur att jag kom på det nu. Och inte när vi kör igenom passkontroll eller ja, i olika länder och sådär. Det hade ju varit smidigt och kul. Alla sitter bra. Med tanke på Dreamhack-resan så sitter de betydligt skönare. Nu ska vi bara tanka bilen. Sen är det Öresundsbron, Danmark, Tyskland, Nederländerna. Det låter som en bra plan. Ja, vi har inte kommit så långt. Vi har råkat glömma stänga denna. Vilket resulterade i att vår necessär ramlar ut. Och förmodligen något annat. Med alla mina. Ja, men det mesta är kvar. Det var en sak om min parfym som hade spelat. Jag tror jag tappat en tandborst också. Ja, vi hittar bara fem. Ja, fast det är ju inte hela världen, kan jag säga. Det är två lag mitt i vägen. Väskan är ju bajs. Den är riven och allt. Men som tur är så är i alla fall. Fan, det är mygg överallt. Vad vi ska lägga? Om du har tappat något annat. Men jag har försökt kolla. Alltså det verkar inte så. Alltså vi har nu haft en jävla tur. Alltså detta här är så typiskt oss. Alltså jag orkar inte med oss. Jag orkar inte med oss. Det var fler som skulle upp där så. Nej, det är bara väskorna som ska se. Så börja packa in väskorna. Att ingen har sett att den har varit upp. Nej, och du tankar dessutom precis. Ja, det gjorde du. Ja. Ja. Alltså, oj, vilken mygg. Det är mygg över. Jag slängde tanken. Ja, snart förhoppningsvis. Zombie-mode. Nu är vi på båten. En tidigare till och med. Trots incident på motorvägen. Alla sommarbilar. Ja, men vilka töntar. Inte du faktiskt. Inte jag, nej. Vilken king.
Jag ska sova sen, men litar inte på att du är vaken. Ursäkta. Ja, jag litar inte på att du... Nej. Jag har ju inte bara kört till Kroatien helt själv. Ja, men det spelar ingen roll. Hur som helst, en toalett, tack. Du blir så insomnad, yeah. Så man så rakt in i hjärnan på dig med näsborrarna. Ja. Jag vet inte, folk bara... Men vi ser, där ser vi. Där ser man land. Ja, men det är bland annat. Gick vi dit? Det är jag där. Alltså, va? Jag tror att det var det. Gick vi dit? Jag tror det var på det. Gick vi dit? Alltså den ena domaren, den andra. Han kan ha ett öppet skepp. Alltså man skulle vända kameran om den skrattar, men du är så helt enkelt. Alltså. Just det, men så kan jag göra det precis. Hur är det fram och bak? Jag tror det är bara att det är en jävla 180. Nu är vi i Tyskland. Guten Tag. Ich heiße Ludwig. Så. Nu är vi i Lübeck. På Lidl. Vi ska handla frukost oss. Grabbarna sover gott i bilen. Men vi är ruskigt hungriga, så vi behöver käka. Lite frukost. Lite danska här. Halloj! Vi är... var är vi? I Holland. Ja, vi är i Nederländerna. Vi är snart i Drachten. Och vi har 16 mil till Amsterdam kvar. Så tog vi en liten paus med lite glass. Kolla min latte, så fin den är. Kolla. Nu mår hon. Kolla en min kaffe. Tjärn tar den. Nu har vi då handlat på Lidl. Edina, de är lemon badbrallor. Nederländerna. Kommer så långsamt när de är där borta.
Så mysigt, va? Grabbarna får gå hit för de har badat och vi är första singare. Tada! Tada! Titta så fint! Åh, riktigt fresh! Kolla här, han ska få, här är ju sån liten våningsäng. Boom! Perfekt! Woo! Killarna kommer med ett överväldigande! Där är du och jag! Troligtvis! Åh gud, vad han luktade gott! Ja, det är det det gör. Alltså, wow! Det var riktigt fresh, alltså. Kolla, det var fresh. Det var fresh. Ja. Dubbel, älskling! Mm, vi vill tacka alla som subbar som gör detta möjligt. Oj, jag visar. Ja, men, va? Ja, men alltså, gud, titta! Här är en till dubbel. Så detta är vår, så följer. Ja, det får det bli. Mm. Här. Ja, ja, ja. Här ska vi vara. Vi måste ha Gabbe innan här inne bara. För det blir bra. Titta, jag måste... Men, på riktigt. Ja. Ja. Ja, på riktigt. Kolla. Kolla här, ja. Alltså, det är helt fantastiskt, nej. Men vad, här skulle vara kaffekokare. Det ser illa ut. Eller? Kanske ligger de i lådor. Och här är vår lilla uteplats. Alltså, det är riktigt träffa möbler och sånt. Kolla, skinnsoffa. Ja, ja, så här är alltså det... Alltså ja, jag har knappt några ord. Det är så himla, himla fint. Detta är det bästa jag någonsin har hört, så. Wow. De andra måste vara... Kolla då! Gabriel alltså jagar aldrig. Och det, nu... Nu jädrans och Liam där. Var de andra två? Ja, de trodde de gick rätt. Jaså? Aj, mina fötter. Alltså, det, ni, det är en helt... Alltså, stugan är... Riktigt bajs. Ja. Så sa Adam att vi tog fel håll. Så tog vi hållet ändå, så nu får de smaka. Mm. Jag tar fötter. Superfint det här. Alltså nu snackar vi superfint. Inget bakom, nej. Skåna! Oj. Vad tyckte du? Nej, det var fint. Varför så här? Det låter som att vi gick fel. Här sov jag med någon. Du sa vad? Fan, andra dubbelsängar. Mm. Du kan ju sova med luddar. Skorna. Mina skor, de var strax här. Skorna. Säkert, jag skojar ju. Det luktar jättegott. Mm. Men det luktar jättestarkt. Alltså det är den finaste stugan vi någonsin, någon gång har haft. Shit, vad grym det är, mamma. Tycker du? Ja, men det är lifehack. Vet du vad? Man får hitta lösningar istället för att se problemet. Yeah. Men varför var du tänkt göra så? Därför att om du tittar där så är det en kapselmaskin. Och sådana kapsar visste vi inte att de använder. Aha, okej. Okay. Så, ja. Du fick hitta en egen lösning. Ja, för kaffe ska jag ha. Ja, mamma utan sin kaffe är ingen rolig mamma. Nej. Det är hon inte. Nej, så ja, det blir väl bra, tror inte du det? Det ser ut som kaffe då. Ja, om man kollar. Ta lite tid bara, det får du göra. Yes, ja men det är bra. Yeah. Vi har tagit oss in till den här lilla staden som vi bor i, så att säga. Och bara har tagit oss varsin domino pizza. Jag har inte sovit på snart 40 timmar, så man är rätt... mör, så det blir bara en sån här myskväll idag. Hemma med massa miljoner dyligt.
Mm. Marcus Adam ska ut och jogga. Marcus har nu 2 timmars sömn i kroppen och Adam kanske har 4 eller 5. Kanske? Ja. Typ. Men ja, lycka till säger jag. Ni är riktigt stronga så jag har vi snackskväll sen. Jag har redan tagit min runda om ni som... Där är en hjärtstartare där borta. Ja. Ja. Det är bara att köra igång när ni är redo. De var lite knäppade det. Ja. Oj. Jag har redan tagit min runda ni som har... Ja visst, nej, klart vi har. Herregud. Med bilen. Ja, med bilen. Ja, precis. Snart får du... Alltså köpa. Egentligen, varför skadar du att jag... Typ, det är väl... Nej, men Ludvig, det diskuterar vi inte. Hej. Hur mår du? Ja, jag mår bra, men jag är lite lisse. Behöver du inte en kapsyl? Jag är lisse. Hej Adam! Är du lisse? Varför är du lisse? Det är inte kondition menar du? Nej. Har du, ska jag inte en kapsyl? Mitt knä, min höft, sanna. Han öppnar med sin... Det där var starkt. Det här var skriv. Jag tyckte så för några timmar. Nej men det är sorgligt. Ja. Alltså, och det kommer inte bli bra. Det är förflykning alltså. Ja. Ja, ja, det blir aldrig bra. Nej, det är så jävla tråkigt. Ja. Jag tror jag kan ta min hand. Det är så som man kan trycka. Runt lite. Ja. Jag har i alla fall tagit mig en dusch. Jag var tvungen att få upp värmen. Så man bara slikar upp det. Mm. Det är 2 flickor. Mm. Så det är en lesbian. Mm.